Jambo, spela lite piano. Gå och spela lite piano. Åh, vad fint! Åh, vad fint! Vad duktig du är! Kan du spela lite här också? Åh, vad du är duktig! Spela lite mörka toner också. Åh, vad fint! Och lite ljusa. Åh, vad du är duktig! Och spela lite till.